Då var vi framme i postlabbet. Jag ska bara packa upp den. Det blir jävligt nice faktiskt. Lite mindre än i filmen, men... Ja, då var vi här i testlabbet och R2 är upppackad och tänkte vi ska kika lite närmare på det här nu. R2D2, det är en leksaksrobot som har lite multimediafunktioner. Bland annat är det en projektor, det är lite olika ljudingångar och det är en iPod-dock också som är rätt coolt. Om vi kikar lite närmare på grejerna här, för den här luckor här då, så har vi här nere. Har vi en minneskortsläsare med lite olika flashminnen och vi har USB har vi här uppe. Om man vill kika på bilder i vardagsrummet. Här uppe, DVD-läsaren, det ser man ju. Det är en vanlig DVD och ingen Blu-ray eller HD-DVD eller så. Utan den gamla. Ovanför DVD:n hittar vi kontrollpanelen om man inte vill använda den lösa fjärren med play och lite sådana grejer. Och sen här nere där har vi iPod-dockan som jag snackade om innan. Jag trycker där. Så ja. Och den är ju lite smal där, men har man en annan iPod än vanlig så kan man trycka ut den här då och bara köra igång. Och här uppe har vi projektorn, men jag tänkte vi skulle kika lite mer på den sen. Och sen sist men inte minst så har vi baksidan här då med lite ljudportar. Om vi snurrar runt på R2 här så. Så ja. Så. Okej. Okay. Bakom den här luckan här då, om vi trycker upp den. Så har vi lite olika ingångar här, eller utgångar och ingångar. Vi har USB, vi har DVI, sen har vi Super VHS här. Och sen har vi lite olika ljudingångar och utgångar här då. Både optiska och analoga. Jag tänkte vi skulle testköra R2 lite, se vad han går för här. För att styra både R2D2 och projektorn in här då, så får man ju med... En jävligt häftig fjärrkontroll. Millennium Falcon. Så är väl alla att det är då. Och sen öppnar du genom att trycka här bak då. Så här. Här lite olika. Här styr du R2D2 då. Och sen här och här då så styr du själva multimedia-funktionen i den. Om vi testar att köra bort till skåpet här borta. Tänkte vi skulle visa lite film här borta. Som ni ser så går det ju bara att... Vridan 45 grader ungefär, så att det är lite väl tråkigt egentligen, men tänkte visa film på väggen här. Och då är det lite tråkigt för att man måste ju koppla om lite, man måste ha el till den och man måste öppna fläktportar så att det inte börjar brinna lilla roboten liksom. Så, då man på den där och sen ska vi ändra en elsladd. Plasten saker alltså. Så ja, äntligen. Kopplar in den här. Så ja. Yes. För att inte den här ska börja brinna. Den kostar liksom 27 000. Det är onödigt att bränna upp det liksom. Nu ska vi öppna lite fläkt. Här har vi väl ljud bakom dem. Och sen har vi... Här har vi portar. Där har vi. Och... Ingen glöm där nu. Förutom den här som är så ja. Ska jävla vänster. Yes, efter lite strul här nu så är Star Wars uppe på väggen där framför mig och dagens uppdrag är slutfört. Vad jag tycker, roboten är lite väl plastig och undrar om den verkligen är värd pengarna. Men jag tänkte i alla fall sitta kvar här och kolla klart på Star Wars nu när jag äntligen fått upp den på väggen här.